Att skriva tillsammans är fint. Ja, vi var ju författare innan vi började skriva som Lars Kepler. Du har ju som sagt varit författare i 25 år nu och jag skrev 3 historiska romaner innan vi började skriva ihop. Och vi ville ju verkligen försöka skriva ihop. Att skriva är ett otroligt ensamt arbete. Man sitter ensam med sin text i flera år ibland innan man släpper in någon och vågar låta någon läsa. Det är ju en väldigt känslig process förstås, den kreativa processen. De flesta författare är ju rädda för att förstöra den genom att prata om det. Så att därför ser man till att hålla sig ensam under hela skrivprocessen. Och det vill vi slippa, för vi älskar varandra, vi älskar att göra saker ihop. Och, vi gör allting ihop. Så vi tänkte att nu ska vi också skriva ihop, vi är ju båda författare, det måste gå. Men, det borde vara enkelt, sa vi oss själva. Ja, men för säkerhets skull så börjar vi med en barnbok, för det borde ju ytterligare. Ja, vi hade små barn. Och läste mycket barnböcker förstås. Men det blev omedelbart bråk. Jag började skydda min litterära stil och Alexandra sin. Så vi blev arga på varandra. Ja, vi kunde inte samarbeta. Och vi blev väldigt chockade eftersom vi alltid har samarbetat om allting. Så tänkte vi, nej, det är barnbok var för svårt. Vi tar en pjäs. Vi skriver en pjäs. Alexander har skrivit många pjäser. Jag har varit skådespelare. Det borde ju vara safe. Men samma sak då. Bara bråk. Alexander blev fruktansvärt sur så fort jag försökte liksom ändra något eller komma lite med. Och då kom vi faktiskt på att vi måste släppa Alexandra, alltså den här prestigen och det här det egna tonfallet. Vi måste hitta på en annan författare. Och då sa du Kepler. Ja, Kepler är bra namn. Han heter Kepler. Mm. Och Lars kom jag på. Eftersom vi var inspirerade av Stig Larsson. Vi ville på något vis hylla Stig Larsson. Och det är intressant, bara för att vi skapade då den här nya författaren. Det är inte Alexandra som skriver längre. Ja, det är en helt ny ton. Som skriver. Och helt bråk, nya berättelser. Och efter det bråkar vi ju ingenting. Utan tvärtom är det bara ett kreativt rus. Vi har roligt hela tiden. Vi har som en jazz mellan oss när vi skriver. Så det är fantastiskt. Och rent praktiskt så sitter vi alltså bredvid varandra vid ett skrivbord bara med varsin dator och skriver. Och sen byter vi text hela tiden. Vi mejlar varandra. Mm. Så jag skickar min text till Alexandra. Hon skickar sin till mig och så fortsätter vi skriva och ändrar. Och så blandas och blir tätare och tätare tills vi förlorar kontrollen över vem som skrev vad från början. Och det är då Lars Kepler tar över.